Hej allesammans, idag ska jag göra en film på en labb om ögonfärg, eller det är flera försök om ögonfärg, och videon vänder sig framförallt faktiskt till ni som tillverkar läromaterial. För jag har haft tur och hittat de här kulorna, en låda på jobbet med några burkar till, men inte sett någonstans där man kan köpa dem, och det är väldigt bra sätt att bättre förstå Mendels ärftlighetslära laborativt. Jag har utvecklat 5 olika labbar, varav den ena som vi ska titta på idag handlar om just ögonfärg, eftersom jag hade väldigt gott om blå kulor och bruna kulor. Så det är 2 försök där. Sen har jag även en om kön och könsbundet arv som finns som video, och på det har jag en om Mendels ärtor. Dels monohybrid klyvning när det är gula och gröna, man tittar bara på färgen, och sen även när man undersöker dihybrid korsning, färg och yta på ärtorna. Jag har en laboration om intermediär nedärvning och kodominans, och en laboration om blodgrupper. Så de finns handledningar till i färg och allting, och mitt förslag är att, eller jag hoppas att de går i tryck till en sån här låda då med olika antal burkar med rör och de här kulorna, så att man kan laborera kring det här med ärftlighet och inte bara rita korsningsscheman eller läsa om dem, utan faktiskt testa. Och den här labben är lite annorlunda, för det är en statistisk labb, det vill säga man gör flera försök och så tittar man på det data man har, och utifrån det drar man en slutsats. Nog pratat om det. Nu ska vi titta på hur labben fungerar. Varför har jag olika burkar med olika rör på, till exempel? Ja, det här handlar ju om att det är sexuell fortplantning, och vi tittar ju då på från den ena kommer det könsceller, ett rör här, det är 10 kulor, och då får man ju med sig olika anlag, och de här färgade kulorna är olika anlag. Det här är anlag för blå ögonfärg till exempel. Normalt sett har vi ju alltid dubbelt i alla våra vanliga kroppsceller, men i könscellerna har vi en enkel. Så att det är ett av 2 anlag till exempel. I det första exemplet ska vi titta på 2 föräldrar som är heterozygoter, och de är brunögda. Så de har då blå och brunt anlag. Och i det här fallet är bruna anlaget dominant. Nu är den här labben en förenkling av verkligheten, för ögonfärg är egentligen ännu fler gener som samverkar, men för att förstå principen är den bra. Okej, en burk med 2 rör då? Ja, om föräldrarna har samma genotyp som i första experimentet, där har båda föräldrarna heterozygoter, så de har samma anlag, blå och brun, då kan jag använda samma burk. Och det är enklare när man har 2 rör, för då kan man lättare se sen vilken ögonfärg barnen får, för rören ligger väldigt tätt bredvid varandra. Så jag ska börja med att fylla den här burken med 25 blå och 25 bruna kulor. Och det är alltså anlagen från båda föräldrarna i den här burken. Okej, jag har nu fyllt den här med 25, hälften blåa anlag, hälften bruna. Det är alltså en brunögd heterozygot. Jag stänger burken. Sådär. Drar ut rören och så skakar jag burken. Så kulorna blandas och vänder på burken. Och nu ser ni vad som dimper ut. Nu gäller det att kunna läsa av den här. Längst ner här är det första barnet. Man läser varje barn vågrätt. Så i det här fallet så har vi 2 stycken blå anlag. Det betyder att den här personen blir blåögd. Alltså det här anlaget från pappan. Könscellerna från pappan och från mamman. Så det här barnet kommer få blå ögon, för det är 2 recessiva anlag som möts. Nästa blir också blå ögon. Så 2 barn med blå ögon, och sen kommer det ett barn som blir brunögd, nummer 3. Och det är för att det bruna anlaget är dominerar. Det är dominant. Och barnet är heterozygot, precis som sina föräldrar. Brunögd heterozygot. Så vi har 2 blåögda, en brunögd, sen kommer en blåögd till. Det är ganska ovanligt att det blir så här många faktiskt. Och sen har vi brunögda homozygoter. De har bara anlag för brun ögonfärg. Brunögd igen, trots att det finns ett anlag för blå, för att brun dominerar. Brunögd, brunögd och sist blåögd. Så om jag summerar det här,
Man ska då göra en tabell och fylla i, så har jag 1, 2, 3, 4 barn som har blå ögon och då 6 barn bruna ögon. Okej, vi tittar på nytt. Längst ner. Vad blir det för ögonfärg? Jo, en brun och en blå kula, det blir brun. Så fort det kommer ett brunt dominant anlag så blir det brun ögonfärg. Så vi har brun, brun, brun. Sen kommer nummer 4 där. Blåögd homozygot. Brun, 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 brun. Så här var det. Ett anlag, eller ett barn som får blå ögonfärg. Resterande kommer få bruna ögon. Hur många sådana här vändningar ska man göra? Ja, ju fler vändningar du gör, ju närmare den teoretiska verkligheten kommer att komma. Det är lätt att det blir fel på enstaka vändningar, men om jag vänder den här burken 10 gånger, då får jag 100 barn. Och det är det som jag har som minimikrav i labben. Vill du göra riktigt bra så vänder du burken kanske 50 gånger. Så ju fler vändningar du gör, ju närmare den teoretiska fördelningen kommer att komma. I det här fallet kanske ni har räknat hur många blåa det är. 1, 2, 3, 4 stycken, 5. Hälften var blåögda. Okej, jag ska inte filma hela försöket, utan vi skakar den här burken 10 gånger och fyller i tabellen. Och sen går vi på försök 2. Okej, nu har vi nu gjort det första försöket och de möjliga alternativen ser vi här. Det är blåögd homozygot när det kommer 2 anlag med blå ögonfärg, och då blir barnet också blåögt, och vi skriver det är recessiva anlag, så vi skriver det med litet b. Så den befruktade äggcellen har då litet b, litet b. Det kan också bli brunögd heterozygot, precis som föräldrarna. Då är det en brun kula, ett anlag från den ena föräldern, möter blått anlag från den andra föräldern. Då blir det stort B, litet B, det är olika anlag. Det är heterozygot. Den bruna färgen kommer fram eftersom brun är dominant. Och det sista alternativet är en brunögd homozygot. Det betyder att det är 2 likadana bruna anlag och det här barnet blir brunögt. I tabellen såg det ut så här. Oj. Jag fick i försök 1. Faktiskt, det blev precis som teorin säger. 75 stycken barn, summan, som har bruna ögon och 25 som har blå. Och eftersom jag gjort försöket på 100 barn, så blir andelen 75% och 25%. Om jag nu hade fått 80 bruna istället och 20 blå, har jag gjort fel då? Nej. Utan det kan ju vara så att du gjort för få försök. Och den här fördelningen är ju teoretisk. Så på ett stort, väldigt stort antal barn med 2 brunögda heterozygoter så kommer fördelningen bli så här. Och det kommer ni också märka om ni gör den här laborationen flera gånger eller flera försök. Att ni hamnar väldigt nära 75% brunögda, 25% blåögda. Varför är det så? Ja, då tittar vi på Mendels teori här. Här har vi då 2 brunögda föräldrar. Och det vi ser överst här är könscellerna. Då går ju det ena anlaget till en könscell, stora B, och det andra till den andra. Det är därför det är 2 rutor här. Så den bruna ögonfärgen här är ju 2 anlag i de vanliga cellerna. Stort B, litet B. Men i könscellerna så blir det 1 anlag. Det blir hälften så många kromosomer. Och den andra föräldern har vi på den här sidan. Och den är ju likadan, för vi hade samma burk. Så det är en brunögd heterozygot med ett dominant anlag för brun och ett recessivt anlag för blå. Jag ritar brunt i bakgrunden för att fenotypen blir brun. Så föräldrarna har bruna ögon. Men de bär anlag för blå ögonfärg. Och det är därför det poppar upp här. Och då ser ni när vi kombinerar de här anlagen. Stort B plus stort B. 2 stora B, det blir en homozygot. Det motsvarar alltså 2 bruna kulor i röret och de får bruna ögon. Det kan också bli litet B och stort B. Då får vi en heterozygot, men eftersom den bruna dominerar så blir också det här en brunögt barn. Och det motsvarar då en brun och en blå kula i röret.
Och det här är samma sak. Stort B möter litet B. Men när två små B möter varandra här, då får vi två blå kulor i röret och det här blir en homozygot och det blåa anlaget kommer fram. Det recessiva anlaget kommer fram. För det finns inget dominant som håller tillbaka det recessiva anlaget. Så att fördelningen här är 3 brunögda av 4 möjliga barn. 75% och 25% blåögda. Viktigt att förstå också att det inte alltid att det är den här ordningen att först blir det brunögd och sen blåögd. Ni såg ju när jag slängde ner kulorna, jag tror att det första barnet jag fick var blåögt. Så det är en fördelning på ett stort antal barn. Man kan få blåögd och sen flera brunögda på raken. Så det här är den teoretiska fördelningen, andelen. Låt oss nu titta på nästa experiment. I försök 2 har föräldrarna olika genotyp. Jag har sparat den här burken där jag hade 25 blåa och 25 bruna, alltså de heterozygota. Den heterozygota brunögda föräldern, och den finns här. Den ska jag nu korsa med en förälder som är homozygot med blå ögon. Och då ska man ha 25 kulor i, men eftersom alla är blåa, alla kulorna är blåa, så spelar det inte så stor roll. Det viktiga är att det är mer än 10 så att jag får plats i röret. Nu kommer jag då skaka 2 burkar och vända röret så här. Så ska vi se. Kan jag redan nu fundera på om det blir någon skillnad. Ja, då har vi här från den blåögda föräldern och då kommer det bara blå kulor. Och här är det brunögd heterozygot. Det räcker egentligen att man tittar på det här röret för att förstå vad det blir för ögonfärg. Så om jag ser en brun kula vågrätt så blir det brun ögonfärg. Och alla kommer bli heterozygoter. Det finns inga... Alla kommer, som har bruna ögon kommer bli heterozygoter. För det går bara att få bruna ögon från den här. Däremot kan det bli blåögda homozygoter och då kommer det blåa anlaget fram. I det här exemplet så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 barn med bruna ögon. 7 barn, då skriver jag upp det, med bruna ögon och 3 med blå. Okej, jag vänder igen. Hoppas att ni ser färgerna lika bra som jag. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6 barn med bruna ögon och 4 barn med blå. Och i den tredje vändningen så har jag 1, 2, 3, 4, 5 barn med bruna ögon och 5 barn med blå. Så det är en liten annorlunda fördelning i det här fallet. Och vi ska titta vad den teoretiska fördelningen är. Och vi ska titta på vad vi får när vi har vänt de här burkarna 10 gånger. Okej, i försök 2 där vi hade en heterozygot brunögd förälder, samma som innan, i det här röret, kan alltså ge anlag för brun färg och blå färg. Korsade med i en annan burk homozygot blåögd, så det är bara blå kulor som kommer. Då finns det de här två möjligheterna. Blå-blå, barnet blir blåögt, homozygot, med 2 små ben. Eller brunögd heterozygot. Stort B, litet B. Det här barnet kommer att bli brunögt. Och hur ser fördelningen ut? Ja, oj, jag har inte fyllt i den sista procenten här. Men ni ser här, jag har räknat brunögda och summerat dem, 51. Och sen har jag räknat blåögda och summerat dem, 49. Och eftersom jag har gjort försöket på 100 barn så kommer det bli 51% brunögda. Och här ska det stå 49% som har blå ögon. Hur ser det då ut teoretiskt? Det har ju en större andel blåögda här än i förra försöket. Och det är ganska logiskt eftersom den ena föräldern bara hade anlag för blå färg. Vi tittar. Ja, här har vi då föräldrarna. Den första
här. Oj. Den ena föräldern här är brunögd homozygot. Det är den vi ser här uppe. Heterozygot, förlåt. Brunögd heterozygot. Stort B, litet B. Och i bakgrunden ser ni ögonfärgen är brun. Den andra föräldern, det är den vi ser på bild här, har blå ögon. Homozygot, två anlag för blå ögonfärg. Man korsar stort B med litet B så får man bruna ögon. Om man korsar litet B med litet B så blir det blå ögon. Och då ser ni här att 2 av 4 har bruna ögon och 2 av 4 har blå ögon. Alltså är fördelningen 50% exakt. Och jag fick 49 och 51, vilket är väldigt nära den teoretiska fördelningen. Skulle jag göra 1000 barn, alltså vända den här burken 100 gånger, så skulle jag hamna på exakt de här siffrorna. Så det visar ju att Mendels teori stämmer om vi gör laborativa försök och undersöker det här. Om man gör många försök. Slutligen har jag, det finns ju fler olika typer av föräldrar, och då har jag några frågor till er här. Och de här försöken är inte så menings, de känns inte så kul att göra, så därför kommer en fråga istället, varför? Och då gäller det att förstå vad de har för genotyp. Så vi tittar då på den första här. Och då står det att bägge föräldrarna är brunögda homozygoter. Så pausa videon om du har glömt hur man skriver det och fundera en stund. Brunögd homozygot innebär att jag bidrar med två stora ben. Och den andra föräldern kommer också i sina könsceller bara bidra med stora B. Och när vi gör det här labben då, så kommer det bli bara bruna kulor. Och det är väl ganska logiskt att förstå. Om du har två burkar med bruna kulor i, så kan det bara bli bruna kulor ner i rören. Alla de här barnen kommer bli brunögda homozygoter, och därför känns det ingen mening med att vända de här burkarna. Om det ser ut så. I det andra fallet här så har jag blåögda homozygoter. Och då är det ju recessiva anlag istället. Vi byter färg. Så. Så den könscellerna har små ben. Och så här kommer det bli homozygoter. Och alla barnen kommer få blå ögon. Det är som att man har två burkar med bara blå kulor i och vänder på dem. Ja, det kommer bara bli blå kulor. Så det är inte heller så kul att göra det här försöket. I det tredje exemplet är det lite annorlunda. Vi har en brunögd homozygot. Det betyder två stora ben. Och det är just det här som gör att försöket inte är så meningsfullt. Den andra föräldern är brunögd heterozygot. Ett stort B och ett litet B. Så här finns det alltså ett anlag för blå ögonfärg. Men när vi korsar de här så kommer vi se att stort B möter stort B, brunögd homozygot. Stort B möter stort B, brunögd homozygot. Stort B möter litet B, brunögd heterozygot. Stort B möter litet B, brunögd heterozygot. Så även här kommer alla barnen att få brun ögonfärg. Och den här blandningen kan man tänka sig att man har en burk med bara bruna kulor och en burk med bruna och blå kulor. Men eftersom brun är dominant så kommer det alltid komma ner en brun kula i det ena röret, och då blir det brun ögonfärg. Ja, jag hoppas att ni gillar det här försöket. Hoppas att ni gör det på er skola. Jag hoppas att det här materialet går i produktion så att andra skolor kan köpa det och göra det, för det är ett väldigt bra sätt att lära sig de här begreppen. Vill du läsa mer om just korsningsschema, Mendels genetik och så vidare, så har jag det i Biologi 9-boken som finns i Apple Books. Den handlar också om lite om cellbiologi, men framförallt evolution och genetik. Ja, hoppas att det gav något, och tack för att ni tittade.